يسوع يسوع. Il Padre ciò solo in suo di che gli anni di sangue. Amen. Vuol che sia Gesù Cristo in noi, più cielo, o di che gli anni di sinistra, vuole un mio che anna. C'è la venne, vi ha sanno al spero, la tua prete, a favore sister, Luz Angelica. Hennes död fyller oss med sorg och smärta. Men som kristna, som troende människor, är det vår tro att döden inte är slutet, utan den övergången till ett nytt och bättre liv med Gud. Och denna tunga källa ger oss tröst och hopp även idag, när vi ska träffas, när vi ska be för vår kära Rosa Angelica, att vi är tillsammans och att tacka Gud för hennes liv. För allt som vi har också erfarit genom henne. Därför vi är här, därför vi är också tillsammans som församling. Därför också vågar vi be till vår Gud om Guds barmhärtigheten för henne, att hon ska vara i himmelriket med honom. Herre Jesus Kristus, du har visat oss vägen till Fadern. Herre, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Genom din död har du skänkt världen liv. Kristus, förbarma dig. Kristus, förbarma dig. Du har berett plats för oss i din Faders hus. Herre, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Gud allsmäktig, förlåt oss våra synder i sin stora barmhärtighet och för oss till det eviga livet. Amen. Låt oss bedja. Barmhärtige Fader, vi ber dig för din kärlekinna Luz Angelica som du har kallat till dig. Låt henne som trodde och hoppades på dig nå fram till sitt rätta hem och den eviga glädjen hos dig. Genom din Son, Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som med dig, Fader och den helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Amen. Så vi kan sitta just nu och vi ska höra Guds ord från mitt möte. Läsning ur Paulus första brev till Thessalonikerna. Vi vill att ni ska veta hur det går med den som avlider, så att ni inte behöver sörja som de andra, det som inte har något hopp. Om Jesus har dött och uppstått, vilket vi tror, då ska Gud också genom Jesus föra till sig de avlidna tillsammans med honom. Med stöd av vad Herren lärt oss ser vi detta. Vi som är kvar här i livet då Herren kommer, ska inte gå före de avlidna. Ty när Herren själv stiger ner från himlen och hans befallning ljuder genom ärkeängelns röst och Guds basun, då ska de som är döda i Kristus uppstå först. Och därefter ska vi som är kvar i livet föras bort bland molnen tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och sedan ska vi alltid vara hos honom. Ge nu varandra tröst med dessa ord. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och responsorium psalmen ska också upprepa den. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Han för mig i var och gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar till sitt namn till ära. Herren är min herde, ingenting ska fattas mig. Inte ens i den mörkaste dag fruktar jag något ont. Ty du är med mig.
din shep og din staff gir meg trygg. Herren min hjerte, ingenting skal fattas meg. Du bygger et bord for meg i mina fjenders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Herren min hjärta, ingenting ska fattas mig. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv, och Herrens höst ska vara mitt hem så länge jag lever. Herren min hjärta, ingenting ska fattas mig. Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. Och tillsammans. Alleluia, alleluia, alleluia. Jag har uppståndelsen och livet, säger Herren. Den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Alleluja, alleluja, alleluja. Herre, vare med er. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Johannes. Vid den tiden när Jesus kom till Betania fann han att Lazarus redan hade legat 4 dagar i graven. Betania låg inte långt från Jerusalem, ungefär en halvtimmes väg, och många judar hade kommit ut till Marta och Maria för att trösta dem i sorgen över brodern. När Marta hörde att Jesus var på väg gick hon och mötte honom. Men Maria satt kvar hemma. Marta sa till Jesus: Herre, om du hade varit här, hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du ber honom om. Jesus sa: din bror kommer att uppstå. Marta svarade: jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Då sa Jesus till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Tror du detta? Hon svarade: ja, Herre, jag tror att du är Messias, Guds son, han som skulle komma hit till världen. Så lyder Herrens evangelium. Lovad vare dig, Kristus. Vi kan sitta en liten stund. Mina kära, i Bibeln står när Jesus sa det till sina apostlar: känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Skulle jag annars säga att jag går bort för att bereda plats för er? Och om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig, för att också ni ska vara där jag är. Och mina kära, när vi idag samlas här i den här kyrkan, så det betyder också att det är någon som dör. Många, som vi vet, hela världen lever som på vanligt sätt. Människorna går till jobbet, vilar, är på semester, men vi är här. Vi vill inte bara just nu göra det minnesstund, därför det är inte samma som gudstjänst. Och min stund, man påminner det av vidna. Man kan skratta lite grann av dessa olika momenter som man upplevde tillsammans.
Man kan också just nu berätta om olika viktiga historier som familjen överlevde, som hon överlevde. Men gudstjänsten, det är någonting djupare. Vi överlåter hennes själ i Guds händer. Vi överlåter hennes hjärta att hon ska verkligen vila i Guds händer. Ni själva vet bättre, eller kanske varje människa kan säga så. Vi har många olika bergor, olika problem, olika grejer som ibland förnekar oss, även till jorden. Och vi saknar den frid i våra hjärtan. En frid som lugnar oss, att vi behöver inte oroa oss, att vi till slut ska vara fria från alla dessa bekymmer. Och mina kära, faktiskt, döden är en sån namn man säger grejer. Sådana händelser som drabbar varje en av oss, och då står vi inför Gud och allt ska förändra sig. För henne redan nu, hon i Guds famn, vi är som pilgrimer fortfarande här på jorden. Då kanske vi behöver bön mer än hon. Därför är hon som är så nära Gud och vi vet bra och vi känner bra att hon, man kallar henne som dagens patronen Marta, Maria och Lazarus, att hon var Guds vän. Att hon ber också för oss, stackars och vi människor som måste vandra fortfarande. Hon har fått den eviga vilan. Hon har fått den glädje. Hon behöver inte oroa sig om någonting. Hon får det som hela tiden hon kämpade på eller efter. Gud själv. Och hon tittar just nu på oss och hon vill också att vi ska vara med henne. Och gudstjänsten, mina kära, är den stunden när vi i gemenskap i den heliga Ande är tillsammans. Och varje bön, varje mässa, varje gång när vi vill vara med henne, allt händer sig tack vare genom Gud. Som vill att vi ska vara alla tillsammans i en kyrka. Den som vandrar, den som just nu har fått det eviga målet, alla tillsammans till slutet. Mina kära, Jesus har sagt, jag är uppståndelsen och livet. Och det är bara han. Det finns ingen andra vägen, ingen andra lösningen. Bara han är enda frälsare. Därför vi är här för att också be för henne om hennes förbön. Att vi ska också vara heliga, det betyder utan synd, utan bekymmer, att vi ska också vara himmelriket med henne. Mina kära, det står också i Bibeln en sådana ord, ganska bra att höra. Sannoliken, vad har ni gjort för någon av dessa minsta som är mina bröder, det har ni gjort för mig. Vad ni inte har gjort för någon av dessa minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Dessa ska gå bort i evig straff, men det rättfärdiga till evigt liv. Vi känner henne, vi vet vem hon bor här på jorden. Och vi kan också kalla henne rättfärdiga, tror jag, att hon ber för oss. Så det är också påminnelse att vi också borde omvända oss och vara med Gud nu och för evigt. Att vi ska vara alltid i enhet, i gemenskap. Amen. Vi läser oss ut.
Nachera Jesus sade en gång: Se, jag gör allting nytt. Döden ska inte finnas mer, och ingen sorg och ingen plaga och ingen smärta ska finnas mer. För det som en gång var är borta. Den som segrar ska vinna allt detta, och jag ska vara hans Gud, och han ska vara min son. Vi är här och vi ber vår Gud för henne. Herre, du har givit oss ett yttersta bevis på din kärlek till oss och överlämnat dig själv på döden för att ge oss livet. Till dig ber vi för vår syster Luz Angelica. Herre, hör vår bön. Herre, hör vår bön. Herre, du har sagt: Den som äter mitt kött och dricker mitt blod, han har evigt liv. Till dig ber vi för vår syster. Herre, hör vår bön. Herre, du har inbjudit oss till ditt gästabud, där varken sorg eller klagan eller smärta mer ska finnas, och där vi inte mer ska vara skilda från dig eller varandra. Till dig ber vi för vår syster. Herre, Herre, hör vår bön. Herre, du som är uppståndelse och livet, välkomna Luz Angelica och alla vidna in i ditt himmelska rike, där du lever och råder från evighet till evighet. Amen. Låt oss också i stillhet en kort stund be för henne. Som ett tecken på vårt hopp att Gud ska ge en ny och odödlig kropp åt Luz Angelica och åt oss alla, och för att vittna om vår tro på uppståndelsen, välsignar jag denna askan i Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Må Gud, som har låtit dig födas på nytt av vatten och helig Ande, fullborda det som han i dopet har påbörjat i dig. Av jord är du kommen, jord ska du åter bli. Herren Jesus Kristus ska uppväcka dig på den yttersta dagen, genom vår Herres Jesu Kristi kors. Får du frälsning och uppståndelse, frid vare med dig. Amen. Så mina kära, låt oss också be för henne med samma ord som har Jesus lett oss, och på det sättet vi är alltid ett med varandra. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, skär din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vår dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som att vi förlåta dem oss skyldiga är, och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Till riket är dit, och makten och härligheten i evighet. Amen. Så säger Herren: Jag är uppståndelsen av livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör, och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Herre, ge vår syster och alla avlidna den eviga livet i gemenskap med dig. Herre, ge henne den eviga vilan, och låt det eviga ljuset lysa för henne. Må hon vila i Kristi frid. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae.
espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eva, a te suspiramus, gementes et flentes, ic ac lacrimarum valve. Ea ergo, advocata nostra, ir nos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium ostende. Sancta Dei Genetris, ut digni efficiamur promissionibus Christi, oremus, Deus refugium nostrum et virtus, populum ote clamantem propitius respice, ad intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum Beato Iosefo eius sponso, ad beatis apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, fas pro conversatione peccatorum, pro libertate et exercitatione sancte matris ecclesiae, preses effundimus misericors et benignus exaudi, per eodem Christum Dominum nostrum. Nešera pismu, den cista, tak se jadere na vrhu čenstem, jer ana i šerkan kamaksov komavit, ke urnan se jade cista ut, gelitem stund, farhenne, liga ok so brunnuna, her podem liga budet, ok senere efter den komaden versinne se ok so per ere, at niska på den frid, ok so Guds den bästa ord kanske hoppet att allt börjar sig alltid med Gud och bara med honom. Så, varsågod. Först lämnas för sömnen och alla andra sidor.